kör på väg. Ja, det har vi. Hej! Oh. Filmar du? Ja! Ja, trevligt. Veckan är det. Va? Ge mig en brief om veckan. Hela veckan, eller kriget? Ja, kriget. Igår, kriget. När vi tog ledar, tycker jag. Okej. Det var nog förmodligen den längsta dagen i den här lumpartiden. Vi låg i eldställning hela dagen. Kom till slut in på leder. Jag dog en gång. Fick ligga i vänteläge och se på när alla andra sköt. Och dog. Sluta med att vi återuppstod. Skulle ta över en kulle. Och halva plutonen dog. Det var på ett överfall. Vad säger man? Vad ska man göra? Ja. Nej, det är fan bra. Nu är det dags för att ta lite vimmelbilder. Hela kompaniet samlas. Fotografering, ja. Fotografering. Ge mig ett taggat uttryck nu. Skrik att du är taggad. Jag slutar aldrig. Shit.